repeatedly monitored their diet over time. Because of food supply chain, those individual choices are changing. That must also be a challenge. That, I mean, at a personal level, the dietary composition does change over time, which is also another sense of delicate. We update that every year. Yeah. And then we also update our food composition database. We actually go out to shelves in the grocery store and pull off products. They're especially fatty acids. But it was too clunky with processed foods, which are huge parts of it. Change a lot with the reduction of no elimination of trans fats. Yes, yeah, exactly. Space and also rapeseed oil. Still not ideal. 20 years ago. But if you don't keep track of that, eating exactly the same diet. The composition of that diet has changed. So we're sort of the only place in the world to keep track of that. But so the conclusion of the links, for example, between red meat intake and diabetes, if we put that, take a few of these non-communicable diseases, that link is more kind of causality statistics that arise from this cohort analysis, but the actual physical link between red meat and cancer or red meat and diabetes, that originates from specific studies outside of those. Arises, of course, this kind of causality question. I did add it. It's really good. I call that, which is good. Because it's a few times that it would be so interesting to learn from the methodologies you're using in these large cohort analyses and apply it on climate change and start trying to you know, use the sophisticated methodologies that you've developed into putting quantitative analysis. And there's so many efforts in that whole climate impact here, but it's any type of sophisticated it would be really interesting to try and do that, actually, because it's actually a mistake that we haven't learned more from the medical discipline.
av noe lyd, eller? Ja, du kan ta fra frekvensen her. Ok. Det var den jeg fikk høre på. Yes. Hi, congratulations. I think a few got the call in the so to say this morning when it was all up, and we even had paid Schoen, which is one of the they cover a lot on agriculture and so, and it, this was like the report that might change agriculture bam on all of her, so it's good. Yeah, I mean the expectations are huge, so it will be really interesting to see how the discussions go. Det er skrevet av BBC, Guardian, vi har Jones Press from France, it's going big. Reconstructed, yeah, it's quite good, you know, kind of assault, so it was more kind of really questioning and wondering, but recognize that this is scientifically so dramatic changes. So it's and it was so good that we got this the assault beforehand, so we could I think come across with a very balanced, not a vegan, a vegetarian. Vi skal ned om bare et par timer ned i universitets
kalle verdens viktigste forelesning, som da den offisielle premieren på lanseringen i Lanseringsrapporten. Men bare la meg fortelle kort hvordan dette startet. Nå snart seks år siden så jobbet jeg var styremedlem i Nordic Choice og begynte å se på hvordan kan vi drive hotellene mer bærekraftig. Og når jeg begynte å lese da om hotellbransjens bærekraftsutfordringer, så ble jeg skikkelig overrasket når det viste seg at mat og drikke står for inntil 70% av miljøavtrykket til et hotell, og jeg visste selvsagt at det var et helseproblem, og jeg visste at det var problemer med dyrevelferd og arbeiders rettigheter og så videre. Men jeg visste ikke at mat og matproduksjon var den viktigste enkeltårsaken til utslipp av klimagasser og forårsaket så store miljøødeleggelser. Så når jeg begynte å tenke, så var jo neste idé da, vi må selvfølgelig lage noen enkle guidelines for hotellene på hva som er sunt for gjestene og ansatte, og bærekraftig for miljøet. Så når jeg begynte da å lese, begynte å google etter alle rapporter jeg kunne finne, for å finne svar på hva som var bra for alt, så viste det seg at det var jo ingen svar. Det var masse forskning på enkeltproblemene, men det var ingenting som så på helheten. Og jeg skjønte jo raskt at dette er ikke bare noe et hotellselskap i Skandinavia trenger å vite svar på. For hvis vi ikke klarer å fikse matproblemene våre, så kommer vi ikke til å klare å nå bærekraftsmålene, og vi kommer ikke til å klare å holde oss under 2-gradersmålet og nå Parisavtalen. Så da sto jeg der med denne kjempeutfordringen og tenkte, hva gjør jeg nå? Og da ringer man selvfølgelig den smarteste man kjenner. Og jeg ringte da Johan Rockström, som er den kjente forskeren bak Territory Boundaries-rammeverket, og kåret til Sveriges miljømektigste person en rekke år på rad. Og jeg sa til Johan at dette her finner jeg ikke svar på. Hva gjør vi? Og det er heller ikke noen steder der de aktørene som må være del i denne i jakten etter disse svarene, det er ingen steder der disse kan komme sammen. Så det var starten på EAT, for å finne løsninger, men ikke minst for å finne svar. Og på jakten etter svarene så tok Johan og jeg kontakt med verdens ledende forsker på ernæring, den mest publiserte ernæringsforskeren, professor Walter Willett på Harvard School of Public Health. Og vi kontaktet Richard Horton, som er editor-in-chief for det ledende tidsskriftet The Lancet. Og det var starten på Eat Lancet-kommisjonen for 3 år siden. Og siden den gangen så har 37 av verdens ledende forskere på tvers av de ulike fagdisciplinene som er involvert i mat, fra helsesiden til landbruk til klima og bærekraft, og selvfølgelig matpolitikk, jobbet med å sammenstille all den tilgjengelige forskningen og sette de første vitenskapsbaserte målene for hvordan vi må produsere og konsumere mat for at vi skal kunne sikre nok sunn mat til en voksende verdensbefolkning uten å ødelegge planeten på veien. Vi kalte den, som sagt, forelesningen verdens viktigste, fordi dette er helt avgjørende for vår fremtid på denne planeten, og det er også helt avgjørende for at vi skal kunne leve sunne, gode liv. Det vil kreve en enorm omstilling i forhold til dagens forhold, men rapporten viser at det er mulig, og det er kanskje vår største mulighet til å både forbedre verdens helse, være med og bidra til en bærekraftig utvikling, og ikke minst samle aktører rundt et felles mål som er helt politisk uavhengig. Dette er ikke left or right, dette er right forward. Alle kan stille seg bak at det er helt avgjørende å klare å få det rett på mat. Så nå skal dere få da en gjennomgang av den lengre versjonen som vil foregå nede i aulaen senere. Så da skal jeg introdusere
Johan, du skal starte, eller skal du snakke svensk? Ja. Johan vil snakke svensk. Walter will of course do this in English. So please welcome. Thank you. We start together then. Yes. Right. I'm going to start. You will start. Exactly. Right. Okay. So we have some slides. Vi kommer använda skärmen här, så vi kanske om vi har möjlighet att bara få den synlig, så är det jättebra. So thank you very much for inviting us here to lovely snowy Oslo, and we're surrounded by lots of attractive food. It looks like we're in for some real treats as well. We're going to run through the science behind, the science behind the document that was recently published very briefly. We're happy to answer questions because there are a lot of details which we're not going to be covering here in this brief presentation. The challenge that we're facing as a human civilization is that we have today greatly increasing environmental impacts of the food system and many of the other results of other human activities. I think everyone is aware that greenhouse gases are going up at rapid rates. There are major changes in land use that are having negative environmental impacts. We'll hear some more from Dr. Rockstrom about many of these different environmental changes that are happening. At the same time, we are experiencing epidemics of obesity and diabetes around the world that, if these continue, will actually start to shorten human lifespan. So the challenge that we took up as a committee, as a commission, is to achieve planetary healthy diets for about 10 billion people that will inhabit our planet by 2050. And these diets should be not just healthy, but environmentally sustainable. This is obviously a huge task, a huge challenge. So how to go about this process? It's so big, we had to break it down in steps. The first step in our process was to define a healthy reference diet using the best available evidence from studies all around the world. That includes short-term controlled feeding studies, long-term cohort studies lasting many decades, tracking the diets of individuals, randomized trials, as a first step to identify what would be an optimally healthy diet for the world's population. As a second step, our group defined planetary boundaries for six key environmental systems, and Dr. Rockstrom will talk more about that. And then we used a modeling process to see if our healthy reference diet would, if we produced that, would it fit within the planetary boundaries? And if it didn't, what else did we need to do to make it fit? In other words, to have a food system that would produce not just healthy food, but food that would be sustainable in the long run. And after we identified these strategies that we needed to, the activities, the goals, then we outlined the strategies to achieve these changes, because as you'll see, they are not minor changes, and it's not just flipping a switch to make them happen. There are many challenges, many barriers that need to be addressed. So these are the targets that we came up with. They're based on layers of scientific evidence from around the world, and we reviewed many hundreds of papers that were incorporated into this final first-level set of targets for healthy diets. Those numbers may be a little bit hard to see there. They are for me. Effectively, we are allowed 2,500 calories a day, which is about what the world is consuming on average today, and then looked at the major components of what a healthy diet would be. This included, I won't go through all of these, vegetables and fruits. I think everybody here is aware, I can
certainly see that looking around. There's lots of fruits and vegetables, and everyone realizes they are an important part of the diet. We said about 500 grams a day of total fruits and vegetables, but we focused a lot on the protein sources because these the choices of protein sources make a big difference for health, and they also make a big difference for environmental impact. So we gave some special attention to those. For dairy, our target number was 250 grams. That's about one glass of milk. But you'll note for each of these, we've provided a range because the level of certainty, we can't say it's not 240 or 260. It's not an exact number. It's approximate number. And for health, there's some range that's compatible with being very healthy. For other protein sources, the number for red meat that we came up with was 14 grams per day. That sounds like a small number for a lot of people, but as I'll come to in a few minutes, for many parts of the world, that's about what people are actually consuming now. Translated to reality, that means about one big hamburger a week or one big steak a month. For poultry, about double that amount on average per day. And for fish, about two servings a day. But then we emphasized mostly plant-based sources of protein in the diet, including nuts, legumes, and soy products. And the amounts there are quite generous. And the reason is it's not that just reducing red meat reduces some adverse health effects, but those plant protein sources have lots of positive health benefits because they're composed mainly of healthy forms of fat. Unsaturated forms of fat have lots of minerals, vitamins, and fiber. And so those are related to lower risk of cardiovascular disease, diabetes, and other health risks. Added fats in the diet, of course, we all use those for cooking and preparing food. And from a health standpoint, those should be primarily unsaturated liquid plant oils. And then, of course, from a health standpoint, keeping sugar quite low. It doesn't have to be zero. So what you'll see is this is not a vegan diet. It's been sometimes called a flexitarian diet. It's very compatible with a traditional Mediterranean diet. This is conceptually what it might look like on an average plate for a week. On the left side, we put, by volume, half of the plate is fruits and vegetables because even though they don't contain very many calories, they occupy a large volume. And then for the other half of the plate, we divided it up by calories. And as you can see, there's a place for grains. They should be consumed as whole grains, I think, as everyone knows from a health standpoint. There's a modest section there for dairy from meat and from various sources, including poultry and cattle. But the biggest part of the protein coming from plant sources. That's sort of conceptually what it looks like. This is what it looks like weighed out on gram for gram basis by each food group. And as you can see, it provides a wide variety of ingredients, and those who here in the culinary world can, I'm sure, put these together in hundreds of different attractive and healthy ways. One of my colleagues, Molly Katzen, who I think probably people here in the culinary world know her, she's the most famous American vegetarian cookbook writer, took pictures of some of the things that she made using this kind of culinary approach that include some animal proteins in modest amount, but lots of attractive plant-based protein sources, lots of fruits and vegetables. Let's see on here. Maybe somebody can help me with a slide advance. It's not moving. Not moving. Sometimes we can just... Great. Thank you. Maybe somebody will have to sort of stand by there. This isn't going to work. This looks on a global basis how our dietary reference targets match up with what's actually being eaten around the world. In the top section there, you can see is red meat. And the dotted vertical line there is the amount described in our target healthy planetary diet. And you can see for red meat, almost all sections of the world are very substantially overshooting by about sixfold in North America and Europe, for example, the amounts of red meat compared to the
target of 14 grams a day. But other parts of the world are actually consuming about that amount a day, in some parts even less than 14 grams a day on average. So there's huge variability. And the changes to meet the targets obviously mean that they're going to be very different, because each country, each region is starting from very different beginning point. And I think it's important to look then at the bottom part of this, where we're looking at fruits, vegetables, nuts, legumes. And those, again, are the foods that have very positive health benefits. And ironically, almost every part of the world is below the target numbers for those. So if we want to reach the target numbers, it means shifting downwards consumption of particularly animal source proteins, but not to zero, and increasing healthy plant-based sources of protein. Next, please. What would that do to health and well-being? And this is really a good news answer. We use three different analytic approaches to look at what would happen to mortality around the world if everyone adopted this healthy reference diet. And the implications are big. I won't go into the details of how we got these numbers using these three different approaches, but it was impressive that each approach ended up with about 11 million premature deaths preventable each year if everyone adopted this healthy reference diet. And that would amount to somewhere about 20-25% of deaths that could be avoided around the world. So the health benefits of adopting this diet are actually very large, potentially. So I'm going to stop here and turn it over to Dr. Rockstrom. Yes, tack så mycket. Då övergår vi till till lite nordiska för en stund också. Och låt mig göra övergången här till den miljömässiga delen också, att knyta till där Gunnit började här, att Richard Horton, som är chefredaktör för världens mest erkända medicinska vetenskapliga tidskrift Lancet, sa alltså igår vid den globala lanseringen att det här är troligtvis den viktigaste studien någonsin publicerad i Lancet, den prestigefyllda medicinska tidskriften. Och det finns två skäl till att jag och Walt håller med Richard Horton. Och nummer ett är att det aldrig skett förut, precis som Gunnar också indikerar. Det första gången vi har hälsoexpertis och hållbarhetsexpertis som går samman för att skapa ett integrerat vetenskapligt ramverk för vad vi kallar för på engelska a planetary health diet. Alltså en planetär hälsosam diet som kan få oss som mänsklighet att leva längre och bättre liv, men att vi gör det också i harmoni med planeten. Det är första gången det görs, och vi levererar siffror som Walt har precis beskrivit, som då kan operationaliseras inom näringsliv och städer och samhällen runt om i världen. Det är det första skälet. Det andra skälet är att den här rapporten verifierar all den forskning vi har, att maten är den enskilt största orsaken till globala miljöförändringar. Det vill säga att det som Gunnit inledde med att säga, att vi kommer misslyckas med klimatavtalet i Paris om vi inte lyckas med omställningen av mat, har vetenskapligt stöd. Det här är en oerhörd dramatik som ni alla förstår, med tanke på att hela diskussionen kring klimat handlar om att bli av med olja, kol och naturgas, vilket är förstås helt avgörande. Men misslyckas vi med matövergången, så kommer vi inte klara av att hålla den globala medeltemperaturen under 2 grader, för att mat är den enskilt största orsaken till utsläpp av växthusgaser, i storleksordning 24%. Men det är också den enskilt största orsaken till förlust av biologisk mångfald, till konsumtion av färskvatten, till expansion av mark och till övergödning och kemikalieanvändning. Så att om man liksom lägger hela kartan på våra miljöutmaningar i världen, så blir mat en huvudfråga. Men man kan också vända på det här, att lyckas vi med omställningen till hållbar matproduktion, så har vi också i stor utsträckning tagit ett jättekliv mot en hållbar framtid för hela mänskligheten. Och det är den ingången vi hade i den här Lancet-kommissionen, att först så har vi utvärderat en hälsosam del som Walt har precis beskrivit, och sen blir frågan den, hur kan vi idag använda den senaste forskningen för att definiera hållbara matproduktionssystem? Och de siffrorna ser ni på den här bilden, där vi har för första gången ett identifierat, vad är det för miljöprocesser som matproduktion, jordbruket, är involverat i och som påverkar hållbarheten för hela planeten. Och det är klimat, biologisk mångfald, vatten, mark och näring. Inte någon överraskning för någon.
Men att vi har lyckats dessutom sen lägga samman alla forskningsstudier som vi har kunnat scanna av ute i vetenskapssamhället och sätta siffror med osäkerhetsindikationer förstås, för att vetenskapen fortfarande har utmaningen att sätta de exakta siffrorna, men ändå att komma till en punkt där vi idag kan leverera siffror som ger oss vad vi kallar för ett säkert manöverutrymme för matproduktion i världen. Med de här siffrorna så har vi sen kunnat då analysera, som Walt indikerade, finns det möjligheter att försörja mänskligheten med en hälsosam diet inom de här kriterierna eller kraven för miljömässig hållbarhet. Låt mig bara ge exempel på klimat. Som ni ser, siffran här är att vi sätter gränsen för världens matproduktion till att maximalt tillåta från matproduktion 5 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år. Vad betyder det egentligen? Och då har ni en kort sammanfattning här. Och vad ni ser på den här grafen, det är alltså taget från FNs vetenskapliga klimatpanel. Ni känner säkert igen den. På y-axeln har ni mängden växthusgaser som vi släpper ut varje år. Det är i storleksordning 40 miljarder ton koldioxidekvivalenter från i grott, hur vi bränner olja, kol, naturgas. Och ni ser den gråa kurvan här, den tar oss till i storleksordningen en fossilfri världsekonomi till 2050-2060. Det är det som IPCC säger är nödvändigt när det gäller urfasning av fossila energikällor. Men de två gula, de gula och röda linjerna ni ser ovanför här, det är jordbrukets, alltså i huvudsak jordbrukets bidrag, för det är metanutsläpp från framförallt husdjur, alltså alla, ja, husdjursproduktionen, enkelt uttryckt. Vi går, kan gå in i detalj sen om vi vill gå in i specifikationer där. Och sen så är det kväveoxid framförallt från handelsgödselanvändning och stallgödsel. Och vår beräkning som baseras på FNs vetenskapliga klimatpanel är att vi har ställt oss frågan: hur mycket kan matproduktionen maximalt tillåta släppa ut om vi ska uppnå en hälsosam diet och ta ansvar för 10 miljarder människor i världen 2050? Med antagandet att världen faktiskt levererar Paris klimatavtal och lämnar de fossila energianvändningen och att vi slutar släppa ut växthusgaser genom att fortsätta med avskogning i världen. Och då blir slutsatsen vår konservativa bedömning att en hälsosam diet i framtiden kommer fortsatt kräva ungefär 5 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år som en gräns, en hållbar gräns. Och det är så vi har gått igenom för varje gräns och kommit upp med de här planetära miljögränserna för matproduktion. Om man då sammanlägger all den här informationen, hälsosamma dieter, den här planetära hälsosamma referensdieten, med våra siffror för en planetär hållbar matproduktion, då har vi alltså möjlighet att ställa frågan: kan vi försörja 10 miljarder människor till 2050? Om vi antar att alla äter den hälsosamma dieten, den här referensdieten som Walt presenterade, inom de planetära gränserna. Och här ser ni de scenarioanalyserna vi har gjort. Och rött innebär att vi går över den säkra gränsen och riskerar irreversibla negativa miljökonsekvenser. Som exempelvis att vi rör oss dramatiskt bort från 2 graders uppvärmning. Gult innebär att vi är i en osäkerhetszon, men att vi åtminstone troligtvis har möjlighet att hantera det på ett positivt sätt. Och grönt är att vi är tillbaka i ett säkert manöverutrymme. Och jag vill bara betona 2 stycken linjer som är riktigt viktiga. Den översta här, jag går faktiskt fram och pekar på den som står business as usual for waste. Det här är vad vi är idag. Det är där vi producerar mat idag. Det är där vi rör oss idag. Och som ni ser så blir det bara rött rakt över. Det vill säga att om vi fortsätter som idag så kommer vi inte lyckas med Parisavtalet. Vi kommer förstöra biologisk mångfald. Vi kommer överutnyttja kväve och fosfor. Och vi kommer helt enkelt gå i en väldigt farlig framtid till mötes. Men om vi lyckas anta en hälsosam diet, alltså bara med dagens produktionssystem, när vi övergår till den dieten som Walt presenterade, titta vad som händer på klimat. Vi halverar klimatutsläppen i ett enda steg, bara genom att övergå till en hälsosam diet. Men det räcker inte. Vi har fortfarande problem på biologisk mångfald, vatten och mark. Så vi drar slutsatsen att vi måste hela vägen ner hit. Att både ha en hälsosam diet, halvera förluster, alltså att vi slänger i storleksordningen 30% av all mat vi producerar, men också ha stora, stora investeringar i det vi kallar för hållbar intensifiering av jordbruksproduktion, som innebär sluta expandera in i naturliga ekosystem och återcirkulera kväve, återcirkulera vatten på ett sätt med tekniker som vi har. Då kan vi ta oss tillbaka inom ett säkert manöverutrymme.
Så budskapet sammanfattningsvis är liksom både dramatiskt men också oerhört hoppfullt. Att om vi kombinerar hälsa och miljö, då har vi en chans att fixa en bra framtid för mänskligheten. Och om vi kombinerar det med innovation med teknologi och minska att vi slänger så mycket mat som vi gör idag, då har vi riktigt stora möjligheter att ta oss tillbaka till en framtid där vi faktiskt kan fixa både FNs mål för hållbar utveckling och klimatavtalet. Dramaturgin är här, som ni förstår, ganska häpnadsväckande. Om vi inte gör det här, då missar vi Paris. Då kommer vi inte klara att hålla oss under 2 grader. Så därför är ju den här rapporten så viktig, att vi tar de här frågorna på stort allvar. Och det leder mig till de 5 strategierna när det gäller råd vi har för stegen framåt, för att sen komma till en avslutande sammanfattning. Strategi nummer 1 är att det här är ett global fråga. Det räcker inte med att vi har projekt på nationell nivå, utan vi måste ha ett internationellt ramverk och ett samarbete på ett sätt som vi har på klimat, men som vi inte har för mat. Vi kanske behöver ha en FN-panel för mat för att ta tag i de här frågorna på global nivå. Den andra strategin är att vi bedömer att vi måste reorientera prioriteringarna i hela matproduktionssystemet. Ni kan ju tänka direkt här vad innebär det som Walt presenterar här. Det innebär alltså att vi ska lägga forskningsutvecklingsresurser mera på utveckling av nötter, frukt, grönsaker, nya typer av växtbaserade, smarta ingredienser, dieter, för att förflytta oss bort från spannmålsutfodrad intensiv köttproduktion och bara sikta på det som vi har lagt årtionden av investeringar på, nämligen att höja skördarna i våra stora spannmål. Så det här handlar om att reorientera mycket av våra investeringar i matproduktionssystemen. Det här kan illustreras kvantitativt på vad innebär de här förändringarna i termer av produktionssystem. Och här ser ni exempelvis att bland annat innebär en ordentlig minskning av spannmål. Alltså att övergå till vår paritära hälsodiet. Det innebär ordentligt ökad vegetabilier och minskningar när det gäller mejeriprodukter. Och sen framförallt den ganska drastiska reduktionen när det gäller intag av rött kött. Som fortfarande har en balanserad nivå, men alltså är en ordentlig minskning. Så det är ju förstås en stor omställning. Strategi 3 är då investeringar i hållbar intensifiering. Vi bedömer att vi kan inte expandera jordbruket mer. Vi måste hålla oss inom den jordbruksproduktionsmark vi har idag. Men att det finns väldigt mycket kunskap och teknik för att klara av den typen av investeringar i hållbar teknologi. Vi kan återkomma till olika exempel där. Och vad som är otroligt viktigt här är att förstå att det här är distribueras på olika sätt.
lærerikt og fantastisk. Jeg utrolig takknemlig for den støtten og det samarbeidet vi har hatt så langt. Ikke bare har Norge vært med nå å arrangere EAT-eventer under FN-uka 4 år på rad. UD var også en viktig bidragsyter når vi hadde det første Asia Pacific Food Forum i Jakarta med 800 delegater fra over 30 land. Og vi har også nå begynt å samarbeide om det som vi kaller Food System Dialogues, som egentlig å ta EAT-modellen, det å bringe aktørene sammen for å se det store bildet og finne felles løsninger basert på best kunnskap. Et samarbeid som startet med World Economic Forum, World Business Council for Sustainable Development, og noe som heter Food and Land Use Coalition, som også har en stor norsk bidrag gjennom betydelig funding. Så dette Food System Dialogue-initiativet har da Norge tatt lid på og hatt den første dialogen på nasjonalt nivå her i Oslo for noen måneder siden. Så vi veldig glade for at utviklingsministeren tok seg tid til å komme her i dag. Det jo en stor dag for oss alle. Og vi ser frem til å samarbeide videre og eksportere norske samarbeidsmodeller og være med og kalle inn andre land til den globale dugnaden vi trenger for å fikse matsystemutfordringene våre. Velkommen, Nikolai Astrup. Takk skal du ha, Gunnar. Det fantastisk hyggelig å få lov til å være her i dag, og jeg må si jeg imponert over hvordan EAT og Gunnhild har klart å løfte dette temaet inn på den globale agendaen, hvor det overhovedet ikke var for bare noen få år siden. Så hva EAT har klart å få til på kort tid veldig imponerende. Og det også grunnen til at UD har valgt å inngå i et samarbeid med EAT, fordi vi ser at dette arbeidet viktig, og vi ser også at EAT klarer å få til en ny kunnskap som kommer til å være uvurderlig for den handlingen som må til for å gjøre noe med problemet. Og jeg forstod at du akkurat fylte 40 år. En bedre gave enn dette kunne du neppe få enn at nettopp EAT Lancet-kommisjonens rapport var ferdigstilt, og det jo en gave som kommer til å fortsette å gi. Den har allerede begynt å skape mye debatt, og det bra. Vi trenger kunnskap også når det